fucking idiot. Ahri Kaya Baz, din syster, by the way. Grabbarna är utanför dig just nu och trycker så. Den som ligger etta just nu, och som har legat etta nästan i 2 veckor, är då en 16-årig rappare som heter Einar. Hej, hej, hej! Vad är det som händer, Einar? Är Einar gangster? Vad tycker du om Donnie? Och du hade ju beef med en snubbe, MPL. Jag vill snacka med honom face to face. När man kollar på när han gör den här videon, hans kompis Vlad sitter och säger så här: du kör över honom, mannen, du kör över honom, mannen. Ja, mitt namn är Anis Dondemina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Shurda. Hej mina damer och herrar, varmt välkomna ska ni vara tillbaka till kanalen. Hur är läget? Är det bra? Idag ska vi göra en video som jag har väntat på att göra ett tag. Och äntligen så är det dags. Jag tror aldrig jag har fått så här mycket DMs om när folk frågar, när kommer videon? När kommer videon? Nu är videon här. Men innan videon börjar vill jag bara säga att tryck på fucking like. Kan vi få 10 000 fucking likes på den här videon. Och om du inte har prenumererat på kanalen, tryck på prenumerera. Gör det nu för mer av den här sortens videos. Idag mina damer och herrar ska vi göra någonting jävligt intressant. Vi har fått fin besök utav min fucking bror, en av Sveriges största artister just nu. Så då tog hiphop Sverige med fucking storm. Mina damer och herrar, jag har äran att presentera Einar. Tjena brors. Fucking bror. Vad är det? Bra? Jag mår bra, brors. Välkommen. Idag ska vi prata lite. Ja, för folk de undrar. Vad tiden? Folk, och det är det. Vi har pratat om det här ett tag, men på grund av omständigheter så har det blivit lite... Vi har fått hoppa lite fram och tillbaka, men nu är vi här! Och jag har fått extremt mycket frågor om dig. Vem är du? För du har inte gjort så mycket intervjuer. Nej, och det är fett kul att du väljer att göra det här. Ja. Kör det till dig. Och du berättade att du kollat på mina videos också. Vem fan är som dig dunder? Men för er som har, inte har wifi och inte vet vem Einar är, eller Nils som du heter egentligen, så är du en av Sveriges, eller du är Sveriges största rappare just nu. Ja, just nu. Både dina releaser, Katten i trakten och Fusk, etta på topp 50. Ja. Du ligger etta på topp 50 i pratande stund. Ja. Jag har reagerat på båda låtarna. Ja. Du har gett mig mad views. Så tunga du. och vi bara så här, jag har lagt upp det här så att vi har lite frågor, sen ska vi prata om lite saker, du har haft lite beef där, vi ska få veta vad du tycker och så hit och dit. Men först och främst, hur gammal är du? För jag sa i min video, jag bara, Shuno, han är ung, han är 15-16. Jag läste kommentarerna, bror, han är 21, vad snackar du om? Hur gammal är du? Jag är 16. Vad är du, 2002? 2002. Näck ner mig, jag är nästan 10 år. Jag fyller 17 i september. Vad sjukt. Ja. Får du spela på nattklubbar om du... Ja, jag får, men ibland måste jag tagga från gädan. Ja, det är den. Men ibland man får stanna kvar. Är det inte så här, det måste vara jävligt så här sjukt att bli så pass stor, så snabbt och så ung? Jo, det blev chockande. Jag tänkte ju jag skulle få... Kanske 1 mille, så 2 millar. Inte 10 miljoner platina på den här katten. Oh, fan är som dig. För att jag vet ju din situation och vart du bor så här. Men för de som inte vet, vart bor du idag? Idag, jag bor uppe i Dalarna på ett behandlingshem. Under en placering på LVU. Men annars, jag bor i Skanstull i Södermalm. Jag är från, bott innan i Dalen, jag är från Dalen, det är mitt område. Du är Backdalen? Ja, där jag har grabbarna. Det är den. Det är många så här som folk, för att jag har ju alltid fått, så jag har frågat folk, så här, vem är Eina? Mm. Och folk bara, så här, han är så här, för det är så många som är i teater. Mm. Och det är ingen, majoriteten har sagt, som jag vet har koll, då är den versionen är äkta. Du är uppvuxen i Dalen. Jag sa i min förra video, så jag bara, okay, men vad vill ni att jag frågar? Einar, och det är mycket, många som frågar, vem är din tjej? Har du tjej? Vad är din relations... Fan, du är 17 år. Vad är din relationsstatus? Vad är det? Har du flickvän, bre? Ja, jag har. Vad fan är det? Kör det till henne. Och en annan fråga, det här tyckte jag också var så här, folk de skrev till mig bara så här, han är från Island, han är från Finland, han är polack. Einar, det låter isländskt, många skriver. Men vem, okej, vart är du ifrån? Jag är svensk, så svensk. Du är så svensk man kan bli. Är det sant? Vad fan är det som dig? Men du är uppväxt i orten? Ja. Är det därför du har den här orten, ja, viben? Nej,
Alla mina grabbar pratar helt annorlunda. Det är som ett annat språk. Ja. Man vänjer sig vid det. Till slut man sitter där och alla ibland det blir till och med nära att jag säger handen på Koranen. Okej. Så du är svensk. Mm. Du heter Nils. Ja. Men ditt artistnamn är Einar. Hur kommer man upp med namnet Einar? Einar, det är mitt mellannamn. Sen vi skulle släppa en låt, jag spelade in med min brorsa och hans vän i en hemmastudio när jag var litet barn, typ så 12-13 år var jag. Jag skulle släppa en låt och vi hade inget kaos, vi hade inget namn, du vet. Vi satt där, Nisse med Z, vi visste inte vad vi skulle göra, förstår du? Sen jag valde ut Einar bara, det är mitt mellannamn. Jag måste så här, jag tycker ju, du vet, för att lägga på det så gjorde jag Einar. Apostrof. Ja, exakt. Jag tyckte det var så här, för jag fick ju 1 miljard DMs när Katten i trakten släpptes. Då bara, du måste reagera på Katten i trakten Einar. I mitt huvud, jag bara, okej, okay, vad är det här? Mm. Jag bara, det fick min attention, för att alla andra heter ju samma sak. Mm. Det känns som alla heter Adam. Jag vet inte varför. Adam Märstad, det är din kompis. Ja, kör att du Märstad. När började, för det söker man på dig, det finns hur mycket videos som helst på dig när du är ett fucking spädbarn och lägger bars. Ja. Hur länge har du gjort det här? Jag har gjort det länge. Jag skrev min första text när jag var 6 år. Kanske inte seriöst. Jag skrev den på ett papper. Min namn är Nils och jag bor i ett stort hus. Jag har 5 katter och en liten skogsmus. Jag delade ut den till min klass, förstår du. Sen folk lärde sig den i klassen. Men sen när jag skrev min första seriösa låt, det var på ett beat och sånt här. Det var, jag var 10 år kanske, 10-11 år skrev jag. I dalen. Ja. Jag undrar mer så här, mycket sen också. Och när du lyssnar på hiphop, både svenskt och internationellt. Vad tycker du är fett? Och vad tycker du är inspirerande? Finns det någonting där du får inspiration ifrån? Ja, alltså det är mycket, mycket olika. Ibland, alltså, man kan lyssna på, för jag kan lyssna på, allt, all olika rapgenrer, förstår du? Det behöver inte vara just en speciell, men det, jag håller ju mest till den här genren jag gör. Ja. Det är den man fastnar på, så jag lyssnar mycket på Adel, Drelo, Trife, min vän. Sen, jag håller mig till det. Och vad tycker du, lyssnar du på typ Hovet? Ja, jag har hört med dem. Vad tycker du om Hovet till exempel? De är feta, de gör sin grej. Ja. De har lyckats, därför. Minst sagt. Shout out till Hovet, med fucking boys. Sen kommer vi till en fråga. Det här är en fråga jag vet att många undrar. Jag undrar. Och också så här, en av de största majoriteten av frågorna jag fick med kommentarer på min förra video. Är Einar gangster? För du har ju den här gangster-approachen med brr och guns och allt vad det är. Skulle du säga så här, skulle du säga att du är gangster? Vad är situationen? Alltså, nej. Alla har sina svårigheter. Alla har väl gjort grejer och sånt. Och sen vissa är grövre, vissa är väl mindre. Jag det, det är från person till person. Sen, jag vet inte. Jag är på den nivån nu att jag kanske har gjort dumma saker, men nu det är musik. Ja. Alltså, förstår du? Jag ligger etta på Spotify-listan, jag får bra views. Det är en framtid. Alltså, för att ni ska förstå så här, kalibern av att ligga etta på topp 50. Varje release jag har haft, jag har ju legat på topp 50 med 3 låtar. Med 4 låtar. En låg etta med Samir och Viktor. Men så här, när jag släppte min första låt på skivbolag, min största dröm och min största liksom så här, det är när man har någonting som är så här, om det här händer då är det för bra för att vara sant. Det var att komma in på topp 50. Så att, alltså att bara, så här, bara att ta sig in på den listan, inte ens att vara etta, det är så här, det är Sveriges mest lyssnade låt. Det blir inte större än så. Så det är så här. Och det är så mäktigt att båda releaserna... Ja, jag vet. Det är sjukt. Har... Alltså, jag släppte ju en låt innan Katten i trakten. Den heter Gucci. Nu släppte jag tillsammans med min första singel från somras som jag släppte bara på YouTube. Ducka Popo. Och den kom ju in i, vad var det, kanske
40-50 platsen, 40 platser. Alltså förstår du, sen då det var värsta grejen. Ja. Det var ju, det var sjukt. Nu är det så, om den inte är etta då, det är inte. Ja, exakt. Nu det har ju blivit så. Ja. Båda, det kanske är mig luft, men jag tror det är bra på ett sätt. Förstår du? Du ska ju vara stolt framförallt. Ja. Alltså det är sån jävla bedrift, jag tror inte det går att beskriva ens. Mm. Okej, okay, så vi går vidare från det till beef. Jag är så här, jag är ju inte en främling till diss tracks. Jag har rap battlat med mina dars. Och jag älskar det, alltså jag tycker det är kul och dissa folk på det sättet när det är liksom fett och så. Och du hade ju beef med en snubbe MPL. Och så där. Och jag tänkte att vi ska kolla på, för så här var det. Vad var det som hände från början? Det var alltså vi vänner. Vi har ju träffats i en studio lite si och så, gjort musik med varandra. Vi har tuggat med varandra lite. Sen han hade problem med skitmånga av mina vänner. Sen jag gjorde stopp, förstår du, mellan deras beef, förstår du? Jag var alltid den som skulle skydda han, om du fattar. Jag skulle alltid säga nej, rör inte han, det är synd om han, nej, gör inte så. Sen blev en liten konflikt och han började göra det till värsta grejen, säga till folk att vi hade beef. Så när jag träffade honom då, jag behandlade honom som att vi hade beef. Och sen det hände och han ringde till snuten och ja. Han golade ner. Ja, han golade ner mig. Och vem var det som droppade diss track först? Det var han gjorde lite smunkigt, men jag gjorde ju... Ja. Det finns en, för det, så här var det, det var någon som skickade den andra till mig, din andra. Och det var då jag bara såhär, okej, Einar är inte som en i mängden av alla, för det finns så jävla mycket rappare som låter typ som låter i samma vibe som du i den genren. Och jag tycker, jag personligen, det är väldigt många som jag bara säger, jag tycker inte. Men när jag hörde det här, det var det såhär, jag bara okej, den här killen, han har bars. Och han kan rappa på riktigt. Jag tänkte vi ska kolla på den. Din fucking idiot, Akhri Kaya Baz, din syster, by the way, grabbarna är utanför dig just nu och trycker så, säg till din... Och här var så här, när jag hörde de här första orden, jag bara, det här kommer inte vara bra. Jag bara, nu kommer det vara som alla andra de här. Och sen så börjar du spotta, jag bara, Family hålla sig inne, för den vi får tag på, jag svärar försvinner. Och kom du och hugga och tutti som dinner, du gav mig 30 000, klart att du brinner. Och by the way, broder, imorgon jag rimmer, jag svär när jag slog dig, det var bara synbre. Du sa till mig, sluta, jag ber dig, du vinner. Och när jag... Fast jag skär upp din kindre, kackan som tönder dig, bror, jag var där. Efter din video, din skalle är värd. Vi skjuter, vi slåss och vi skär. Mannen, du vet ingenting om det där. Det enda du kan är att dra upp din Abby. Din barnen hade träckat med din Gary. Det är tråkigt att det var just hon du blev kär i. Du tror att det här är någon fucking rap-tävling. Mannen, jag skiter i dig och din rap. Mannen, du inte ens värd att bli whack. Mannen, du ställde dig nyss i min väg. Och det kommer bli smoke som sutten i min bag. Du fick gack av kacka. Andres slog dig och du backa. När jag slog dig, du blev fuckad. Och Big L, han gav dig sparkar. Du la fucking upp din video bara för att du var knarkad. Varför öppnade du i dörren när Rudeboy är där och knackar, ha? Huh? You don't come outside. Du knullar hans liv. Ja, alltså, det där. Rip, bror, rip. Och hur, vart är eran beef idag? Ja, det... Jag orkar inte lägga mer tid på det på Instagram. Jag väntar bara tills han har skaffat sig bollar nog och möta mig i verkligheten. Det är väl det. Jag vill snacka med honom face to face. Det är det jag söker i där. Han är som dig. Vad fan är som dig? Bråkar, abba. Våld löser ingenting, ungdomar. Har det i åtanke. Okej. Vi ska gå vidare. Det här är någonting som jag tycker är som jag tycker är jätteintressant. Och det är det som, någonting som folk har förmodligen frågat mest om i mina kommentarer också. Och det är Kalle Håkansson. Don V. Alla frågar samma fråga egentligen. Det är inte så jävla avancerat. Vad tycker du om Don V? Don V. Alltså, jag ska vara ärlig. Han som vi pratade lite innan, han gör ju views, förstår du? Han gör ju, till skillnad från vissa andra, så gör han ändå... Han streamar. Ja, han streamar. Han gör bra streams. Sen när det kommer till att talangmässigt bra på att sjunga och flow, alltså det är inte kanske hans största höjdpunkt, om du fattar. Tror du att folk lyssnar på han för att hans musik är bra eller för att han är en karaktär? Alltså
Jag hade som rappare Biggie Juke, förstår du? Det är karaktär, förstår du? Ja. Det är så. Hur jag ser det på saken, han är en karaktär. Ja. Så är det bara. Och... Det är den. Tycker det är irriterande om folk bara så här... Att alltså, det blir så här, ni har ju den likheten ni har, det är ju att till skillnad från alla andra rappare så är ni, den ena heter Nils, den andra heter Håkansson. Mm. Och jag personligen så här, jag respekterar Don V's grind. Jag har alltid sagt det till honom. Att så här, som du säger, man kan inte ta ifrån han hans streams och så. Exakt. Där. Men rent musikaliskt, jag har alltid sagt vad jag tycker. Och det är så här, det är ingenting så här, om jag säger att ja, men han sjöng falskt här. Det är ju inte för att vara taskig, utan det är för facts. Ja. Och vi får se. Jag vet att han har börjat jobba med vissa människor som är väldigt vassa. Ja. Alltså så här, bra. Han har börjat jobba med... Jag har ju alltid sagt det. Att så här, om han ska komma någonstans måste han sätta sig med proffs. Ja, nu jag vet. Nu, jag känner ju de han jobbar med nu också. Ja. Han har satt sig med bra människor. Ja. Och det är det jag har sagt hela tiden. Sätt dem vi är med rätt folk så har han potential. Exakt. Och det är så här, för mig som ändå har bränt honom mycket videos. Det finns ingenting jag vill mer än att han släpper en banger. Så jag för en gång skulle kunna säga att den här var fel. Exakt. Ja, jag hör dig. Ja. Så det, ja, det är mer karaktär än vad det är rap kanske. Ja, exakt. Man, jag gillar den här Flyger. Ja. Flyger i himlen, 4.0 promille. Den var fet. Ja. Men jag vet inte där. Från Malmö till London. Så jag vet inte. Jag vet inte, just den grejen. Vi går vidare. En annan sak som är jävligt intressant. Och det här är så här. Det gjordes ju en parodi av Daniel Norlin. Ja. Som heter Hunden i Lunden. Jag reagerade ju på båda dem. Ja. Och jag blev så här. Och det var så här, Daniel, det är så här. Han tog en färdig produkt. Ja. Alltså att Katten i trakten var en smash. Det var det så här, det rådde inget tvivel om. Ja. Men han gjorde det, han sjöng ändå on key. Och det det han rappade ändå. Men jag, som jag förstod det så var det lite så här. Han säger ju i den videon, det här vi pratar om innan, han säger du. Ja. Vad är han säger? Du. Du kan inte röka weed, bara vara paranoid. Jag vet inte. Och vad tycker du om hela den grejen? Att de bara tar din grej och sen gör en parodi av det? Vart är mina para, ja? Nej, men alltså grejen är, jag vet inte, det är marknadsföring. Alltså det är bra på sitt sätt, men också du vet när man kollar på när han gör den här videon, hans kompis Vlad sitter och säger så här, du kör över honom, man är 16 år och si och så, han har fake tabbar i videon och sånt här, och när jag sitter och ligger etta på en Spotify-lista och när man sitter och visar grejer som är verklighet i där jag kommer ifrån och visa, alltså förstår du vad jag menar? Ja. När det inte är fake, förstår du? När det är på riktigt, då ska han komma och säga till mig att han kör över mig med sina, vad är det, 400 000 views mot 10 miljoner. Och så, förstår du vad jag menar? Det, jag vet inte, men annars, hans grej, det är ju lugnt. Sen jag har ju pratat med just han och han säger till mig, ja, det är ingen beef, det är ingen, jag går inte in i det och så. Så men mig och han, det är cool. Jag vet ju vem Vlad är också. Ja. Jag har också haft mina... Jag är inte, vi går vidare. Vi går vidare. Det vi ska prata om nu, det är något som jag också tycker är jävligt intressant. Det är hat. Ja. Får du mycket hat? För mycket. Varför? För svensk. Jag heter Nils. Det svider. Tror du att det är så här, vad är det som folk gör att så här, tror du man måste vara från orten och heta Ahmed? Alltså, vad tror du hatet beror på? Hatet beror på att jag är svensk och jag heter Nils och jag har den talangen jag har. Och folk ser nog, ja, men den här killen, alltså den här killen kan det han kan. Han är ändå därifrån, han har sina vänner, förstår du, de stör sig. De skulle, jag vet inte, jag tror att folk är avundsjuka bara, folk vill ha den platsen. Ja. Och alla artister vill det ha. Alltså, jag svär på gud, hälften av de som hatar, det är svennar alltså. Svennar som hatar på mig och skriver hobbyblatte, jävla svenne, fitta. Och så, vet, så här, går man in på deras profil så är de 10 år och spelar hockey. Ja. Vet, och det är på en bondgård. Alltså, förstår du? Ja. Alltså, mycket av det, jag får inte så mycket hat. Ja. Men jag får lite. Och det hatet jag får, det är ju väldigt många fall trolls och folk som vill ha attention. Mm. Folk vill bara ha ut ett svar av en. Ja, exakt. Och därför så här, jag svarar ju aldrig på, jag raderar bara, stick från mitt ansikte.
För det är inte värt, jag tycker det är inte värt min tid. Jag brukar, men jag det är för att jag är ung. Förstår jag, jag är fortfarande barn. Ja. Jag gillar att skoja lite med sånt här. Förstår ja. Du? Om jag tror om det här skulle varit om 4 år och den här killen skulle komma och dissa mig, alltså, eller si och så, jag skulle inte lagt ut de här rapdissarna på honom och sånt där. Men det var så här, en sån här grej, du benefitter ju ändå från det. För att det var det så här, när jag hade rap beef på YouTube. Mm. Det är så här, jag hade kunnat skita i det. Men jag svarade och det gav mig 1,6 miljoner visningar. Ja, den här fick ju värsta hype. Den här. Ja. 316 000 visningar på Instagram. Det är också så här, där du är nu så är det, ganska, så är det så ändå relativt logiskt att du svarar, eller där du var då. Mm. Men det är ju så här, jag antar att så här, i framtiden så är ju tanken att etablera dig som en artist. För du är en av Sveriges största liksom, rappare just nu. Det är, man kan inte säga något annat. Ja. Och då blir det väl, jag vet inte, det ska bli jätte, jag är så jävla taggad på att se din utveckling. För att om du börjar så här och du är 16, det är så här, förstår du att jag är 9 år äldre än dig. Om 9 år är du lika gammal som jag är idag. Det är för jag är för gammal för det här. Men det är så här, du har så mycket och så kollar man på din konkurrens, om vi tar sig svensk hiphop-elit, så är det så här, det skiljer många år. Och du har så mycket som du, jag tror att det ska bli jättekul att följa och se hur du kan liksom utvecklas. Men om vi går vidare och vi pratar om musiken. Du hade ju låten Katten i trakten som blowade, och sen nu Fusk som ligger etta på topp 50. Hur kom de här låtarna till? Vart kommer inspirera så här, Katten i trakten? Katten i trakten, det hade varit och festat, jag var helt full. Jag rökte en cig utanför min port och lyssnade på ett beat. Min kompis hade ingen smartphone, så jag lånade min vän. Så han sa, hej, det räcker. Jag sa, vänta 5 sekunder, förstår jag. Jag hörde en melodi, sen jag skrev, någon är katten i trakten, någon lyser upp hela natten. Så jag freestylade mig fram. Sen gjorde du och jag kanske lösa till du och jag kan säga, jag skrev bara ner och jag spelade in mina nynnor och sånt där. Sen, vi stod där i kanske 20 minuter, han sa, fet, okej, fortsätt, jag får fortsätta. Sen jag skrev refrängen och jag skrev första versen, och så filmade jag, la ut på Instagram och alla skrev till mig, du vet. Nej, den här var fet, den här var riksfet, den här vi gör tillsammans, nej, den här var fet. Var det många som så här, alltså, kända namn som bara ville hoppa in? Ja, alltså många skrev, kom, vi gör, ej, den här var fet, ej, kom, förstår du, sådär. Sen jag gick till studion, jag spelade in den, samtidigt som jag spelade in den, jag skrev en andra vers på, vad var det, kanske 10 minuter, och skrev jag där, katten i trakten, guldet runt nacken, det var ju lite samma som första versen, och sen, sen den var där. Bam, den låg till. Och Fusk? Fusk, det var lite mer stress där. Det var, min producent kom upp till Dalarna på min placering där. Vi fick en studio, vi fick tillgång till studio. Jag hade spelat in hela dagen, sen vi hade typ så här, vad var det, 2 timmar kvar. Jag hörde ett beat, jag skrev texten på 40 minuter, sen jag spelade in den, den var klar. Jag åkte till Stockholm, gjorde en video på en dag, släppte den. Ah, wow. Etta på topp 50. Ja. Vad fan är det? Vad har du, hur mycket streams har du nu? 2 miljoner? Ja, 2,5, 2,6 kanske. Vad sjukt. Okej, och nu om vi går in lite på framtiden. Jag har hört rykten, okej? Fåglar viskar i mina öron att det kommer en kändis remix på Katten i trakten. Ja, jag har hört ett rykte om att Shurda, han ska vara med på den. Ja, bra. Den som lever får se. Vad fan är det som Shurda? Många stora namn som kommer vara med i den låten. Förstår du? Är folk redo? Nej, jag tror inte. Ingen är redo. Nej. Jag måste gå och skriva bars. Men, om vi går vidare. Fett kul. Du har ju lite ny musik på väg också. En låt som heter Rör mig. Det ryktas som att jag ska reagera på den. För att du ger mig tjock. Det är så här. Det har aldrig varit en artist som har gett mig så mycket views. Sådär. Mm. Alltså att det är ju någonting med dig folk tycker är jätteintressant. Så det är lite så här, förut var det så här, när Don V släpper en låt, jag bara yes, jag kan reagera. Men det här är på en annan nivå. Det är så här, det är så jävla intressant för mig att se det här. För att folk undrar, folk vill, alltså det är sjukt. Och du släpper en ny låt, vet du när? 2-3 veckor. Och som heter? Den heter Rör mig. Vill du ge folk sneak peek? Ja. Exclusive thing. Det är inte folk redo på.
Bra, folk är inte redo för det här. Folk är inte redo för det här. Håll fucking utkik. Ej, vad fet. Du är fucking pendeltåg, mannen. Okej, okay. Så vi har ändå pratat om jävligt mycket intressanta grejer. Jag frågade innan, jag bara, bror, är du bra på freestyla? Han bara, jag är bäst. Och jag bara, nej bror, jag är bäst. Så vi ska ta fram ett beat. Kan du freestyla på alla beat? Hej. Hej. Shout out to Richie. Hey. Hey, hey. Vi har Gucci på våra skallar. Och du vet att vi är fucking alla. Och du vet att vi säger jalla jalla. Mannen, och du vet att vi fucking iskalla. Glider in på klubben och guzzarna, de vill ha oss. Mannen, det är fucking svårt att fucking vara boss. Alla de vill vara en. Och du hittar mig i söder och söder där ute i dalen. Mannen, och du vet att jag skriver dessa rader. De är helt sjuka, du kallar mig för galen. För du höjer raderna jag skriver och de matar på mig. Bara för att jag är från Sweden, mannen, fuck dig. De bara, kan ni göra video? De undrar, vem är du? Etta på Spotify, hemma på ett LVU. Hey. Jävla bror, de kan inte förstå det. Dags att göra video, bara sätta sig på tåget. Hey. Jag är Jabgaris, men kalla inte någon för hora. Shoutout till LVU och shoutout till Mora. Hey. För jag la den, känn den och bränn den. Tack för du fick komma hit av socialtjänsten. Hey. För de undrade. De som du snackar om, Trump, är du pundare? Nej, vi har inte pratat om det. Ja, just det. Vi har glömt att prata om en grej. Ja. Det här är viktigt. För att i den videon som du gjorde till Fusk, det finns en rad i den. Yes. Raden sitter som en smäck. Rent flowmässigt så är den väldigt, väldigt vass. Mm. Och det är den, du är 10 av 10 som en oöppnad karta tram. Yes. Och jag reagerade på det här. Och här har du så här, jag är väldigt, en väldigt ärlig människa. Och jag sa det, jag var inne när jag back dig, men jag back inte det där. Ja, jag vet. För er som inte vet, tram, det är tramadol, det är massor, vad är det, så här, häst, typ piller eller vad fan det är. Det är, så man blir, jag vet, det är inte bra för en. Man har det när man är skadad. Man har det när man är skadad. Och folk tenderar att ta det när de inte är skadade för att de är skadade här. Och det var ganska många som reagerade på det här, eller hur? Ja, exakt. Det är många, alla har skrivit, ej, tram, ej, vad säger du? Hur? Alltså, men det jag menar med det är du 10 av 10 som en oöppnad karta tram. Det jag menar det är att en karta tram har 10 tabletter och en oöppnad karta... Ja. Det är ju då 10 tabletter, ja. 10 av 10. Så ja. Det är min mening med den raden. Så inte du, att inte är ni, du är Ajaib som Trump. Du är 10 av 10 som en oöppnad karta. Ja, för jag skrev ju till dig och jag bara så här, bror, tung låt. Ja. Men den här raden. Ja, exakt. Alla, många har skrivit så. Men det är också, det var också, jag blev så här, om det är så att det är så. Ja. Jag bara, då är det här fett synd, för då kommer han kasta bort allting. Det är det som vi snackade om efter. Men bra, då har vi det utklarat. Att inget tramadol, utan det är bara kartan. Och det är där någonstans vi kommer avrunda dagens video. Glöm inte att följa Einar på alla sociala medier. Jag kommer länka allting i beskrivningen. In och lyssna på Spotify. Fusk etta nu. Och grejer kommer komma. Ja, folk, de inte... det kommer komma mycket. EP, singlar, album. Musikvideos. Reaktionsvideos. Remixer. Folk vet inte. Och om du är ny till kanalen, tryck på prenumerera, kommentera något kul där nere. Likea videon, vi vill ha 10 000 likes på det här. Det är enda som är relevant. 10 fucking 1000. Brr! Och om du inte har prenumererat på kanalen, vad gör du med ditt liv? Tryck på ringklockan och det är det som händer. Följ mig på Instagram, med Anders Don och Mina på Snapchat. Och vi ses! När vi ses! Motherfuckers! Hej, hej, hej! Brr!